idag så är det dags att vlogga igen. För vi ska till Dollarstore och Halloween shoppa. Jag är så taggad. Här har vi ju Velias lilla höstjacka som jag ska slänga med. Plånboken. Den är bra att ha också. Så ska vi bara ut och hämta Juvelias flaska. Jag glömde den ute när jag var ute hos hästarna förut. Så vi ska ut och hämta den. Så tror jag att hon sover i bilen. För det är hennes sovstund precis nu när vi åker. Vilket är perfekt. Så kan hon sova på vägen. Och så är hon pigg när vi kommer fram. Men nu ska jag bara fylla på mat till hästarna också. Det måste jag göra innan vi drar. Nu så är vi framme i Värnamo. Vi åkte till Värnamo för de har fler saker här på Dollarstore. Dock är vi inte på Dollarstore just nu. Utan vi är på hemmahallen. För Joakim ska in och köpa en eller två saker. Vi får se lite. Han har inte riktigt bestämt sig än. Och lilla Juvelia är nyvaken. Vilken vill du ha, Juvelia? Vilken ska pappa köpa? Vilken vill du ha? Dumbo? Eller Stampa heter den, va? Ja. Det blev Dumbo. Jag tycker denna är så söt. Lilla Kajsa. Åh, snutte. Gulligt. Det är ju faktiskt den. Eller är det? Ja, det var det ju. Och det är Marie. Ja. Den Marie var gullig. Den lilla katten där var nästan sötare än stora. Den stora där, ja. Men herregud. Oj. Det lät nästan som du skulle spy. Oj. Den har du valt. Men det är så roligt. Ska du ha den? Pappa köper den. Ja, pappa. Här har de ju faktiskt jättehäftiga Halloween-saker. Dock är de så fruktansvärt dyra, många av dem. De här tycker jag är häftiga. Men ja, det är lite för dyrt för mig, tycker jag. Så att vi satsar på Dollarstore, men de har mycket, mycket häftigt här. Mycket häftiga saker och gravstenar. Och den här tycker jag är häftig. Den lyser. Riktigt, riktigt häftig. Eller jag tror den lyser. Jag skulle gissa på det. Ja, någonting åt det hållet. Eller om det är ögonen här. Är det roligt att titta i, Juvelia? Ja. Ja, de har massor av häftiga saker här. Jättemycket. Den här är ju lite rolig. Jag vet inte riktigt vad den gör, men det kommer väl upp ett skelett i toaletten. Och där är någon rolig liten grej med. Ja, det fanns massa häftiga saker här. Och här har vi stora grejer. Och massa smink. Men vi ska inte ha något här, mer än Dumbo. Så vi drar väl till kassorna och betalar. Då är vi i bilen igen och nu är vi på väg till Dollarstore där det är lite billigare med Halloween-saker. Det skiljer ganska mycket pris faktiskt. Men det är ju inte samma saker de har heller, utan det är helt olika saker. Så ja, jag vet inte, kvaliteten kanske skiljer med. Jag har aldrig köpt något därifrån, så att jag vet faktiskt inte. Nu plingar det för fullt här i mobilen. Ja, vi drar i alla fall till Dollarstore. Då var vi framme vid Dollarstore, eller hur, Juvelia? Ja, jag ska bara ta ut Juvelia ur stolen. Så drar vi in. Lite blåsigt. Ja, är det Juvelia? Ser du dig själv? Ja. Så där, håller du i dig? Kolla in hennes små gulliga skor. Nu kommer vi till Halloween-avdelningen. Så mycket Halloween-saker. Så roligt. Oj. Nej, men så söta. Här var ju ljus. Kolla in dessa spöken.
De var ju så gulliga. Jag vet dock inte vad de kostar. Det står inget pris på dem. Och dessa, de var ju söta. Riktigt gulliga. De har även fått upp julsaker bredvid Halloween-sakerna. Ja. Men det ska vi inte ha. Ska vi se om vi kommer emellan här. Inte pilla. Inte dra ner saker på golvet, det blir inte bra. Här har vi, nej, den pumpan jag vill ha i slut. Men den finns hemma. Vet jag. Och vill dra förbi där. Den är jättefin också. Och den är lite tråkig, men den är fin också. Men det finns en som är riktigt, riktigt fin. Men den är slut här tydligen. Men den finns hemma. Det vet jag. Här har vi plastgrejer, glas. Såna här har ju jag redan. Men de är häftiga. Och såna har jag massor. Dessa skålar är coola. Lite servetter, salladsbestick. Massor av saker. Dessa var ju jättefina. Jag vet dock inte vad jag skulle ha dem till. Men annars var de väldigt, väldigt fina. Den skålen var ju lite häftig med. Muggar. Dessa var ju riktigt häftiga. De här var jättefina. 50 kronor. Kolla in den här. Jätteläskig tomte. Jätteskum. Den var bara obehaglig faktiskt. Visserligen Halloween ska vara obehagligt, men den här var riktigt obehaglig. Var konstig. Den här var ju söt. Eller söt. Den var häftig. Sån här har jag funderat på väldigt, väldigt länge. Så det vore ju kul med något sånt här. Jag tycker nog nästan denna är häftigast. Aj, vad gör du? Aj, kan du dra mamma i håret? De är ju häftiga. De här var faktiskt riktigt billiga. 2 för 30. Dessa är ju häftiga spindlar. Riktigt, riktigt häftiga. Jag vet dock inte vad de kostar. 80 kronor. Hade du velat ha en sån? Inte ens i sovrummet? Nej, han vill inte ha en sån. Jag tycker att den här var jättehäftig. Vi får se. Kanske. En blinkande dödskalle. Den här var ju häftig. Jag har ju dock något liknande. Men den blinkar ju inte. Den var faktiskt häftig. Eller jag har kanske någon som blinkar. Jag har nog någon som lyser. Men den är nog mindre. Faktiskt. De här var lite roliga. Men det är som man kan sätta upp på fönster. Med sugproppar. Och så ett liten häxkvast. Så gullig. Lite spindlar. Nu så känner jag faktiskt att jag är färdig. Jag har handlat lite, plockat på mig här lite under tiden.
Och alltså jag är fortfarande så här tveksam, är jag nöjd, är jag inte nöjd. Men jag kan inte handla för mycket heller, för att jag har ganska mycket. Och jag måste ju få plats med det någonstans. Men jag är nöjd, så vi drar mot kassorna. Då drar vi nu från Dollar Store. Och nu så ska vi bara stanna någonstans och äta. Men jag tänkte att vi ses när vi är hemma igen. Och så ska jag visa er vad jag köpte. Nu så är jag hemma, men det är faktiskt en helt annan dag. För det blev så mycket samma dag, plus att jag var tvungen att fixa lite med kameran för att minnet batteriet tog slut. Så det är en helt annan dag, men jag har inte packat upp sakerna än för att jag väntar på att spela in. Och jag har nyss vaknat så att jag är lite trött. Om det piper i bakgrunden så är det babymonitorn, för Evelia sover fortfarande. Hon brukar sova ungefär till 9 och klockan är bara 8. Så, ja, då är det den som indikerar att hon rör sig. Det är inte säkert att hon vaknar, men den indikerar i så fall att hon rör sig. Ja, då vet ni det. Men, första saken jag köpte på Dollar Store är den här. Och det är lite olika skelettdelar. Det är ett skelett som inte sitter ihop. Utan det är ett huvud för sig, ryggrad för sig. Det är ben. Ja, jag tänker att vi kan öppna den. Och jag vet inte vart prislappen tog väg, men jag tror den kostade 60-70 kanske. Ja, runt där. Den var inte speciellt dyr i alla fall. Den kostade under 100-lappen, det är jag helt säker på. Undrar varför prislappen inte är kvar. Du satte ju en prislapp på den. Jag försöker knyta upp knuten, en knut här. Ja, hej Cassie! Cassie vill ha min uppmärksamhet. Den kan hon få sen. Sådär. Det var trippelknut. Men det gick ju bra ändå. Ja men här. Här är prislappen. 80 kronor kostade den. Okej, så då är det fötter. Ja, ben. De kommer vara så häftiga att ha ute i kyrkogården sen. Jag tror att det är där jag kommer ha dem. Jag har inte riktigt bestämt det, men jag tror att jag ska ha en kyrkogård ute. Det hade jag ju förra året med. Mer ben. Men olika sorters ben. Oj, ringer ett larm. Så. Sen har vi en ryggrad. Det är ganska mycket delar man får. Fler ben. Små ben, jättesmå ben. Oj, hej Totte. Händer. Dessa är lite häftiga. Händer. Och det roliga är att de är typ lika stora som mina. De är lika stora som mina. Det skiljer typ 1 centimeter. Men jag har ju pyttesmå händer, så det kanske är därför. Jag har ju fortfarande barnvantar på vintern. Men det är bra, för det är billigare. En till fot. Och sen ett huvud. En skalle. Så att dessa tyckte jag var riktigt häftiga. Med bendelar. Vi ska se, jag gör allt igen, tänkte jag. Innan vi tittar på nästa sak. Så annars finns risken att katterna kommer ta någon av de här sakerna och dra iväg och så försvinner. Sådär. Sen köpte jag även den här på Dollar Store. Den tyckte jag var häftig. Det fanns massa sådana här små tuffa saker. Men det blev denna. Och den kostade 40 kronor. Kameran vill inte fokusera. Det är dessutom upp och ner, ser jag. Nej, det var det inte alls. Jag skojar bara. Det är jag som är trött. Sen köpte jag även den här. Så ser den ut. Och det är liksom av, jag vet inte vad det är, men det är inte plast i alla fall. Utan det är ordentligt material och ser väldigt verkligt ut. Den kostar 30 kronor.
den vill inte riktigt fokusera kameran. Jag vill inte vara där. Men den vill inte. Sen köpte jag även en sak som inte var Halloween och delning, men jag tycker jag visar upp det också. Jag köpte 2 diskborstar och det är för att det är bra att ha när man... Det är väl alltid bra att ha diskborstar, men det säger till hästarna. För jag skrubbar ju deras krubbor och så varje dag. Och då behöver jag nya diskborstar, för den jag hade har slitits ut. Den funkar knappt längre. Så 2 nya diskborstar, för det var 2 för 10 tror jag det var. Vi ska se om jag når sakerna här borta. Här har vi en till sak. Och den här kostade också 30 kronor. Förlåt. Jag har nyss vaknat. Alltså det var typ bara 10 minuter sedan jag vaknade innan jag satte på videon här. Jag hann bara tvätta ansiktet, sätta på håret, klä på mig och sen... Och det går väldigt fort. Ja, en dödskalle med en spindel på. Sen har vi lite klistermärken. Och det är för att vi har som ett album som vi tar på Laura-bilder. Så klistrar vi in dem och sen så sätter vi lite sticker som hör ihop med dem. Och när det är Halloween då, eller när vi Halloween-pyntar och så, och vi fotar, så kan det vara lite trevligt med lite Halloween-klistermärken bredvid då. Sen köpte jag den här. Den tycker jag är lite häftig, så att den här ska ju sitta ute då också. Jag hoppas att den tål det. Jag skulle nog faktiskt tro det. Danger, the war of zombies. Den kan vara lite häftig. Den kostade 30 kronor. Som sagt, han vill bara fokusera på mig i kameran. Sen köpte jag lite... batterier, ingen direkt Halloween-pryl, men alla Halloween-prylar går på batterier och våra uppladdningsbara batterier är slut. Alla används till någonting. Vi hade behövt köpa mer, men det går typ inte att köpa mer. Jag hittade inte det någonstans och därför fick jag köpa vanliga, vilket är lite tråkigt när vi har bytt ut alla vanliga mot uppladdningsbara. Men ja, jag hittade dem verkligen inte någonstans, så det blev batterier. Sen blev det en ljusslinga. Och det är för att det är alltid bra att ha när man bygger Halloween-saker eller vad som helst. Det är alltid bra att ha dessa små ljusslingor. Och sen köpte jag 2 stycken sådana här. Det här var sista Halloween-saken. För de är alltid bra. Alltid, alltid, alltid. Jag brukar ju lägga ut en sån här, till exempel på öppna spisen eller en skänk eller någonting. Och sen så pyntar jag på den. Jag tycker att det blir väldigt häftigt då. Så 2 stycken sådana eftersom att det var 2 för 30. Och sen sista saken jag köpte som inte är så intressant, men jag visar väl upp den också. Det är hundbajspåsar och det är för att vi har dem när vi rensar kattlådorna. Så jag köpte 2 stycken, en till varje kattlåda, men en ligger redan vid ena kattlådan för att den kattlådan hade slut på bajspåsar. Så intressant var det. Men det var då det som jag köpte på Dollarstore. Och jag hoppas att ni har gillat att titta på den här videon. Och förresten, den här stora pumpan som jag sa att jag verkligen ville ha. Jag glömde köpa den. Sen åkte jag till Dollarstore här. För att jag sa att de finns ju här. Men jag hittade dem inte. De hade tagit bort dem från den hyllan de stod på förut. Och så hade de börjat ta upp julsaker. Och jag hittade faktiskt inte dem. Vilket är jättesynt, för jag ville ha dem. Men jag ska till Dollarstore idag igen. För att jag ska vara lite sällskap bara. Men jag tänker jag kan kolla då om det finns någon. Finns bara den orangea så kör jag på den då. Men egentligen så vill jag ha en annan där det står välkommen på. Som finns någonstans. Men i alla fall. Hoppas att ni har gillat att titta på den här videon. Så får ni ha det så bra. Så ses vi i nästa video. Och glöm inte bort det viktigaste av allt. Som är att sprida kärlek. Hej då!